Andra kvartalet 2025-26 präglades av oförutsedda leveransstörningar som gjorde att försäljningen enbart kunde växa med 1%. EBITDA-marginalen, som givetvis också påverkades, uppgick därför till enbart 10% eftersom bolagets fasta kostnadsmassa är anpassad till en högre förväntad försäljningsvolym. Bland goda nyheter kan nämnas att Melosan fick marknadsföringsgodkännande i Turkiet och lanserades i Storbritannien. Försäljningstillväxten för helåret 2025-26 prognostiseras till omkring 15%. Kvartalets leveranssvikt och dess konsekvenser bedöms inte påverka våra långsiktiga mål för försäljningsutvecklingen och vinstmarginal. Under kvartalet steg försäljningen till 86,4 miljoner, en ökning med 1% från 85,2 miljoner föregående år. Rörelsevinsten EBIT minskade med 75% till 3,6 miljoner jämfört med 14,2 miljoner föregående år, med en EBITDA-marginal på 10%. Bruttomarginalen var 38%, att jämföra med 41% i samma kvartal föregående år. Likvida medel uppgick till 78,3 miljoner, att jämföra med 11,8 i samma kvartal föregående år. I tillägg finns outnyttjad rörelsekapitalkredit på 30,2 miljoner kronor. Capex var 9,7 miljoner, att jämföra med 10,9 i samma kvartal föregående år. Leveranssviktens effekt på EBITDA gjorde att belåningen under kvartalet uppgick till 4,0 gånger EBITDA. Vi kommer att noga monitorera belåningsgraden och vidta nödvändiga åtgärder för att säkerställa att den inte stiger ytterligare. Det viktigaste i detta är givetvis att säkerställa att försäljningen och EBITDA-utvecklingen följer målsättningarna. Försäljningen växte med 1%, vilket är långt under bolagets ambitioner för den nya femårsperioden 2024-25 till 2028-29, där målsättningen är att växa med i snitt 30%. EBITDA-marginalen uppgick till 10%. Även det är långt under målet att inom den nya femårsperiodens första halva stabilisera EBITDA-marginalen på 25%, därefter över 25%. Prognosen för innevarande finansiella år 2025-26 är en tillväxt på omkring 15% och bolagets långsiktiga mål ligger fast. Den svaga försäljningen och lönsamheten under kvartalet beror i huvudsak på flera sammanverkande leveransstörningar. Till följd av dessa restar EQL för tillfället ett antal centrala högmarginalprodukter och tvingas senare lägga 2 planerade lanseringar ifrån det andra till det fjärde kvartalet. Rotorsaksanalys till leveransförseningarna och hur de drabbat EQL har genomförts och ett antal förbättringsinitiativ har identifierats. Bland annat kommer vi att fördjupa transparensen mellan oss och centrala leverantörer uppströms i leveranskedjan samt i samband med detta också implementera ett ERP-system för ökad kontroll och spårbarhet i vår totala leveranskedja. EQL har vuxit med i snitt 40% sedan 2020. Med så snabb tillväxt följer också ett behov av nya processer och samarbetsforum mellan organisationerna i leveranskedjan. Sammantaget ser vi våra nuvarande utmaningar som typisk växtverk för ett snabbväxande bolag. Det är tydligt för oss vad vi behöver förbättra för att kunna fortsätta vår tillväxtresa framåt, och vi finner ingen anledning att rucka på våra långsiktiga mål vad gäller försäljningsutveckling och vinstmarginal. För vår strategiska nyckelprodukt Melosan fick EQLs partner i Turkiet marknadsföringsgodkännande under kvartalet. Vidare lanserade vår partner Medice Melosan i Storbritannien. Arbetet med att expandera geografiskt och bygga nischgenerika-portföljer även för den tyska och nederländska marknaden har inletts under kvartalet. 2 kollegor med mångårig erfarenhet av dessa marknader har onboardats och målsättningen är att försäljningen i dessa marknader ska nå en signifikant nivå under innevarande femårsplan.
Situationen för våra transportörer i Röda havet har inte förbättrats nämnvärt sedan förra kvartalet och förblir problematisk. Detta kräver ibland användning av alternativa transportvägar och transportsätt. EQL har ingen exponering mot USA eller direkt påverkan från USAs potentiella tullar. Försäljningen av våra läkemedel är dessutom konjunkturoberoende, vilket gör att efterfrågan på EQLs produkter är stabil även i ett osäkrare omvärldsläge. EQL befinner sig i en fas där stort fokus ligger på att långsiktigt säkerställa att vi kan leverera på den nya femårsplanen. I detta sammanhang lägger vi stort fokus på att arbeta med våra leverantörer för att förbättra leveranssäkerheten långsiktigt, bland annat genom att öka spårbarheten i hela leveranskedjan, optimera transportmöjligheterna efter förutsättningarna samt genom att strategiskt säkerställa redundans i producentledet för våra nyckelprodukter. Tack för att du tog dig tid att lyssna. Vill du veta mer kan du alltid gå in på www.eqlpharma.com. Vi ses igen i nästa kvartal.